Jävlar! Åh jävlar! Var kom den farten ifrån? Inte mellanchefsduell utan en direktörsduell. Yes! Jag ska bara smacka på lite fotmassage. Navigatorn. Eller hej Mercedes. Hej Mercedes. Måste man säga hej hela tiden? Okej Mercedes, öka luftfläkten. Luftfläkt. Vad heter det då? Nu är det rödljustest. Vad mycket nästan. Det är bra, det är bra. Det finns fortfarande en massa system som går in, känner man. Det som är först i en grej, Ja. behåller oftast ledningen. Merca säljer ju mer än dubbelt så mycket än vad Audi säljer. Ja. Och det kan man förstå, alltså rent varumärkesmässigt, vilken vill du ha? 1, 2, 3. Den svängen med bakhjulen tycker jag är jäkligt bra. Ja, det är bra. älskar jag. Det förnuftet för Audi är ju då att den är eldriven trots allt. Alrik, du får inte köra som en jävla blådåre nu. Ja, nu får du fan lugna ner dig lite. Du är livsfarlig. Välkomna till ytterligare ett avsnitt av Förnuft och känsla. Er favorit i biletern. Peder Karlsson! Alrik Söderlind. Vi är här med en ny duell. Den här gången är inte en mellanchefsduell utan en direktörsduell. Yes! Ja. Det är alltså världens bilikonernas bilikon vad det gäller lyxbilar. Mercedes S-klass har kommit i en ny generation. Som alla säger är världens bästa bil. Ja, det ska vara det. Ja. Ja. Frågan är om den är det idag. Ja, och vi har ju med en liten benchmark här, den äldre A8. Ja. Generation 4, generation 7. Så att Merca har hållit på mycket längre, så att det är ju så. Den som startar någonting liksom är först i en grej, Ja. behåller oftast ledningen. Merca säljer ju mer än dubbelt så mycket än vad Audi säljer. Ja. Och det kan man förstå, alltså rent varumärkesmässigt, vilken vill du ha? 1, 2, 3. Ja, men jag gillar Merca. Ja. Och jag har haft tidigare versioner av den där. Det ska bli kul att se om den håller måttet. Vi ska köra den på landsväg såklart. Vi ska testa alla detaljer som ni tittare anser att vi måste testa. Och så ska vi köra lite bana. Bana ska vi köra, Ja. undanmanöver. Går de att jämföra de här bilarna hästkraftsmässigt? Ja, det är skojigt också, för det här är en diesel. Det båda har alltså 3 liters V6-or. Ja. Mercan har en diesel. Ja. Den har en hybriddrivlina, så den har lite elhjälp också. Okej. Så den är över 100 hästar starkare. Men det är 0,5 sekunder snabbare till 100. Ja. Båda fyrhjulsdrivna. Ja. kostar ungefär 1,2 miljoner, 1,5 Audi minst. borde vinna fartduellen. Den är lite snabbare, Ja. borde vara snabbare. Ja. Ja. Men vi testar så mycket annat så det spelar ingen roll. Ja, Vet du vad? Undanmanöver också. Undanmanöver, våran berömda undanmanövertest. Den är numera patenterad. Och du har suttit hela morgonen och tjatat att vi ska kolla vändcirkeln också. Nej, det har jag inte gjort. Du, det är 40 grader kallt ute, Ja. så att istället för att stå här och babbla så tycker jag att vi börjar. Okej. Hur mår du där bak? Har du en massage på Ja, fötterna? jag mår har du högen leder där så du kan massera även ovansidan? Ja, så? ja. Hade det varit perfekt. Är det själv? Den är inte Kan den styra självkörning. själv? Nej, den kan inte styra själv. Den Nej, kan bara gasa och nej. bromsa. Ja, det var ju lite dåligt. Det är faktiskt riktigt. Jag ska bara smacka på lite fotmassage här. Det borde vara fotuppvärmning tycker jag på den där plattan också. Så jag tar vågor. Jag känner vågor är med jag. Maritim. Och så kan man ställa in sin storlek på fötterna här. Jag har large skulle jag väl påstå. Om den hade velat tagit det kommandot. Så, intensitet maximum. Berätta nu vad vi sitter i för bil. Audi A8. Audi A8. Ja, Lång. lång. TFSI E. Det är en hybrid som går enligt uppgift 4,2 mil. Men vi fick den till 3,5 mil ungefär när vi körde testslingan på el. Okej. Men det är en 3 liters V6. Diesel. Bensin. Bensin. Är det alltid bensin och el som är kombon? Är det aldrig diesel och el? Nej, det är olika på olika företag och så. Merca kör ju ganska mycket med diesel och laddhybrid. Jaha. Och det är ju egentligen mycket bättre. Ja, det känns ju så. Ja, Spontant. ja. Men fast det här är ju mycket mysigare. Alltså om man ska ha... Fan, har en 220-uttag? Fan vad coolt. Det är faktiskt väldigt bra. Hur fan löser de det? Det är första gången jag har sett din bil tror Ja, jag. vi har haft en annan bil också på test. Det är ju vrålballt ju. Ja, då kan man ladda sin laptop Ja, och andra saker. ja, det är ju toppen. Köper man den här bilen... Hur många kör med chaufför som man faktiskt sitter så här? Finns det några andra än de här mäklarna i New York som påstår att de har privatchaufför? Alltså finns det någon som åker med chaufför?
Om du åker till ett fint hotell kanske. Ja, om man annars, köper den som en courtesy-bil. Ja, men inte annars. Nej, jag tror inte någon... liksom, jag måste köpa en bil som min chaufför kan köra runt med. Nu har du tur som får bli åkt. Ja, nu har jag tur och det uppskattar jag. Eller tur och tur. Det är väl mycket skicklighet inblandat i allt det här. Men du har rätt. Ja. Jag tycker man sitter jävligt bra här. Alltså den här baksätes lyxbiten kostar, tror jag, runt 80 000 tillägget för att få det här. För att få det här, ja. Man kan säga att de har missat en grej. Det är ju att de tror att alla människor är lika långa. För det går inte att ändra på den här medan man... Ja, den här går inte att skjuta fram och tillbaka. Nej. Är man kort så får man ingen massage på fötterna. Nej, då får man ingen fotmassage. Och är man lång så får man ha knökade ben. Ja, så det var lite konstigt att man inte kunde göra det. Jag gillar att det finns kylskåp. Jag ser det som en väldigt viktig detalj i limolivet. Ja, i billivet och i livet i överhuvudtaget. Vad är din förutfattade meningar om Audi A8 versus Mercedes S-klass? Innan vi så att säga kommit igång med jämförelserna. Jag kan säga så här. Min förutfattade mening är att S-klass är världens bästa bil. Det är ju den lyxbil som har funnits längst och som har sålts mest. Den säljer mer än dubbelt så många exemplar som Audi A8. Är det så? Ja. Hur ligger de prismässigt då? Samma pengar. Är det same? Ja. Det är ungefär 1,2 grund för de här bilarna och sen så 1,5 minst. Finns det någon så här RS-version av A8? S8. Ja, men inte Super RS S8. S8 är väl det snabbaste. Det finns ju S63. Ja, just det. På Mercan, ja. Är det samma som S8? Det är samma som S8. Aha, okay. Och båda finns ju med laddhybrid. Mercan är ju bättre. Den går ju 10 mil med laddhybrids. Gör den? Ja. Då blir det vettigt. Det här känns ju lite fånigt. Köpa en bil för 1,5 miljon som går 3 mil på el. Ja, det är lite lite. Jag tror inte folk kommer orka bry sig. Alltså ekonomin. Nej, men då kan man ju lika gärna skita i att köpa elgrunkan. Ja, fast den ger en liten lyxkänsla. Så här. Man parkerar, det är tyst och fint. Man sätter sig i en Merca S-klass som går på diesel. Rang, ja, eller hur? Den låter ju jätteilla. Ja. Rang, så dieselknack verkligen. Nej, men det låter inte dyrt. Det låter inte dyrt. Nej, det låter inte dyrt. Man vill inte ha en... Så, finns det någon Rolls-Royce som har haft dieselmotor? Nej, kanske inte. Nej, och det beror väl bara på att man inte vill ha en dieselmotor i en lyxbil. Jag inte fan vet jag. Jag har inte frågat dem om det eller. Ja, men vill du ha en dieselmotor i en Rolls-Royce? Jag tror jag skiter i vilket. Okej. Ja, men kolla på de här jättefina Range Rover-suvarna med V8 diesel. Det är väl asfränt. De är rätt fina. De är rätt fina. Ja. Det är de. Men om man nu bara tänker på känslan så vill jag hellre ha The feeling. Ja. Ja, tyst skit i det. Mysigt. Jag sitter ganska bra här. Den är ju inte ultra tyst. Ärligt talat. Nu har jag inte suttit i Mercan än. Ja, det är inte en nivå på Rolls-Royce och Bentley. Nej, den är inte alls på samma karta när det gäller dem. Nej, men det är tysta bilar. Det är ja, inte mycket... men inte svintyst. Men man sitter ju bra som fan. Alrik, japp. Jag har en hel lunta papper här. Du är lite odigital. Ja, men det är svårt. Det är någon som har sagt det till dig. Men å andra sidan är ni chefredaktör för en tidning. Så att jag förstår ju det lite grann. Papper slår ju digitala, eller hur? Såklart. Ja. Vad kostar en Rolls-Royce Ghost som 4 år gammal? Vad är det för jävla fråga? Jag gjorde en kort research nämligen. De här bilarna kostar ju för 1,5 miljon nya. Och om 3 år så kommer de kosta 500 000. Ja. Andrahandsvärdet är brutalt dåligt på stora, tunga tyskar. Ja, det faller ju. Ingen vill ha de här. Alltså efter... Jo, men jag tror många vill ha dem. Ja, men jag tror folk är rädda för driftkostnaderna. Ingen vågar ha dem. Nej. Om någonting går sönder så kommer det bli dyrt. Men du kan ju få en 5 år gammal Ghost eller en 4 år gammal Bentley för samma pengar som en ny sån här. Var hittar du den? För då skulle jag köpa den omedelbart. Jo. En Ghost från 2016. 15-16, ja. För 1,5 miljon. Fan, du är ute och cyklar nu alltså. Sen är det någon som frågar här. Audi A8 eller Dodge Ram, vad säger förnuftet? Vad är det för jävla jämförelse? Det vet jag inte, men förnuftet säger Dodge Ram förstås. Om du ska bruxa och köra och göra grejer med. Det här är jag har haft en lång S-klass. Ja. Och jag har ju hundarna då som jag alltid tjatar om. Ja. När man har långa versioner av antingen A8 eller S-klassen, då ligger de väldigt obehindrat i baksätet, eller här på golvet. Golvet, ja.
Så det funkar alldeles utmärkt att ha hundar i en sån här bil. Det tror jag säkert. Ja, det går hur bra som helst. Man måste ha den långa dock. Jag har inga hundar så att Ja, men jag talar ju om för dig här nu. Ja. Vad erbjuder Audi A8 som inte Q8 erbjuder och vice versa? Ja, det är ju... Alltså lyxbilar är lyxbilar på något sätt. Det är jävligt... Alltså komforten i de här är ju fullständigt jävla oslagbara. Ärligt talat. Ja, så fjädringskomforten här är magisk. Ja. Och man glider fram. Jag gillar den här typen av bil. Jag gillar stora, tunga tyskar. Alltså. Man blir ju lugn av den här. Ja. Den här väger 2,4 ton. Ja. Man kommer fram mera med mycket lägre puls. Ja. På något sätt. Om du får välja mellan att köra med Miata resten av livet och inte arbeta eller att köra A8 och vara anställd, vad väljer du och varför? Och fy fan vilken elak fråga. Det var en bra fråga tyckte jag. Hur fan ska jag kunna svara på det? Det var Dannes tror jag som ställde den frågan. Ja, Ja, det var bra. Jag gillar filosofiska frågor. filosofiska frågor, jo, men köra Miata vill jag absolut inte göra. Så att jag kan inte köra Miata. Så jag får välja att vara anställd då. Är storleken på grillen den nya snoppmeta-varianten? Jag gillar ju stora grillar. Vad säger det om dig då? Herregud. Herregud, ja. Jag gillar bilar med pondus. Ja. Jag gillar människor med pondus också. Ja. Jag gillar inte intetsägande bilar och intetsägande människor. Nej. Intetsägande människor går bort. Så att ja, det kanske är snoppmeta-varianten. Jag tycker folk borde sluta med såna här snoppmätar-referenser och faktiskt börja mäta sina jävla snoppar om det är så jävla viktigt vem som har längst snopp. Hålla fram skiten. Va? Ja, nej det kommer ingen göra. Ja, och jag skulle göra det direkt. Ja, självklart. Ja. Men vilken borde då bankdirektör... Jag tycker en bankdirektör köper nog A8 för den är möjligtvis lite mer diskret. Det är mer finansiell känsla på tycker jag. Ja, så är det. Lite mer korrekt och lite mer diskret. Men om det är gamla tiders bankdirektör som ska ha liksom stor cigarr, då är det ju S-klass. Ja, då är det S-klass. Ja. Och in i fula jävla handtag. Är det något fönster som är öppet eller? Ja, där. Man sitter ju som en liten drömprins här fram. Jag sitter också bra här bak. Jag skulle kanske vilja ligga lite mera. Du skulle vilja gå och lägga dig. De där är benhårda. De är Varför stenhårda. har de hittat på med dem? Alltså är fastfrusna. de här var jättebra Ja. förr i tiden. De här stolsinställningarna, de här lilla stolfigurerna här. De var ju jättebra, men nu vet man inte. Man trycker, man vet inte om man trycker. Man vet inte om den reagerar eller? Nej, man får sitta fundera och lyssna. Det var jävla irriterande måste jag Ja, säga. prova får du säga. Ja jävlar, du har helt rätt. Fan vad mycket bättre de var förut. Jättedåliga har de blivit. Gud vad dåligt. Och så, Irriterad, nu vart jag irriterad. ja, och så, jag måste visa det här. Du som älskar de här champagnegrejerna. Ja, Dels så vet jag inte hur jag får på den. Knapparna. Är det ett inte. kylskåp där bak? Ja. Lyssna här nu. Helvete, nu vet jag inte om jag ska svänga höger eller vänster. Jag satsar på höger. Hörde du? Nej. Lyssnar du på när man öppnar och stänger luckan här? Alltså den sitter snett. Alltså det känns som att det är Claes Olsson som kanske hade gjort det här. Det är så dålig kvalitet. Rökte en sponsen? Där rökte en sponsor, ja. Där räckte en sponsor. Det var nu Varför har man inte den där fina dubbeldisplayen man har i de andra Mercerna i den här? Ja, de vill väl kanske mer likna stående Jag tycker Tesla-skärm. fy fan vad skönt man sitter alltså. De vill väl likna Tesla. Nej, nu får du sluta dra Tesla-paralleller. Jag tror att men hela industrin har ju sett Tesla och sen försöker de göra lika coola saker. Håll käften. Det är precis vad de håller på med. Så här är faktiskt jäkligt fint. Mugghållaren bak kan man få kallt eller varmt. Det gillar vi. Men det är en liten och en stor. Och där fram kan du däremot inte få kallt eller varmt. Nej. Det är väl taskigt. Jag gillar inte att de gör de här bilarna för mycket såna här passagerarbilar. För man vill sitta själv och köra de här. Ja. Eller säljer de så jävla många till hotell och grejer så att det är värt att anpassa dem efter passagerare. Jag skulle tro Varenda att de fint hotell har ju en sån här bil. flesta är faktiskt företagsbilar på något sätt som kör personer. Ja, det kanske är så. Ja, lyxtaxi. Jag gillar inte alls knapparna, du har helt rätt Alrik. Fan vad mycket sämre. Hur fan kan man göra en sak som är så mycket sämre? Ja, de Ingen är- feeling överhuvudtaget. Nej. Och så titta på Fan, den här vad skärmen. Hur mycket fina fettfläckar finns det på skärmen mitt på där.
Och det här, alltså det här, ingenting känns dyrt längre. Det känns som att de har lagt pengarna på design, det som ser snyggt ut på filmer och på bilder, men inte när man väl tar i det. Sjukt bra jävla heads-up display får jag lov att säga. Ja, den är bra. Den är lite i vägen, men den är väldigt, väldigt bra. Jävlar. Men du har inte provat 3D-läget på Hur gör man det då? displayen? 3D står det. Där ja. Och så tar du in nästa kartan där, ska du se 3D-läget. Men gud vad obehagligt. Man blir nästan åksjuk. Eller Men körsjuk. fy fan vad läskigt. Men gud vad coolt. Det är jättecoolt, men det är Men sämre. jävlar vad sjukt. Och det är samma sak, det finns en sån Men här, shit. ett sportläge som åker fram och tillbaka och rör sig när man gasar. Med 3D också, det är jäkligt läckert. Helvete vad bisarrt. Men det är det jag menar, de har lagt pengarna på att göra de här gadgetsna supercoola. Och ändå ser jag inte var stora vägen ligger. Nu sitter jag liksom och tittar ner så här för att se var vi ska någonstans. Du pratar med navigatorn. Navigatorn. Eller hej Mercedes. Hej Mercedes. Måste man säga hej hela tiden? Måste man vara artig? Nej, det finns en inställning man bara pratar, säger det. Mercedes, navigering till GTR Motorpark. Tack. Det är konstigt, alltså telefonerna är fortfarande 10 gånger bättre än de här dyra bilarna. Ja, det kan man fan undra. Och det kan man undra, hur kan det vara så? Det är möjligtvis då Volvo och Polestar som har tagit in Google som liksom har fått ordning på det där. Okej Mercedes, öka luftfläkten. Luftfläkt. Nej, men vad fan, det måste Vad heter det då? Vad är det? Temperatur måste man gå på. Som Men temperatur är ju bara varmare, jag vill ta varmare. Jag vill ha lite mera fläkt. Hastigheten, där. Sänk temperaturen. Men Jag har skruvat ner temperaturen till 19 grader. 19 grader. Vad sa du Alrik? Sänk luftfläkten. Sänkt öka fläkthastigheten. Öka fläkthastigheten. Vem säger så? Jag tycker den här är jätteskön att köra. Ja, den är skön att köra. Den är fantastisk med bakhjulsstyrningen. Ja, de kostar, tillvalet är 17 000 kronor. Och det är definitivt värt det. Men det är ett jävla konstigt tillbehör. Bakhjulsstyrning. Jo men så här, hej, vill du att din bil ska svänga bättre? Ja. Alltså vadå? Vill inte tillverkaren att bilen ska svänga så bra som möjligt? Förstår du? Jo. Om man nu har bakhjulsstyrning, Ja. då borde det vara standard. För varför ska man så här, den vad säger det annars om bilen? Den svänger lite dåligt. Ja, den är 5,30 lång så att den är stor Men att manövrera. du måste köpa det här tillbehöret så att den ska svänga bättre. För de vill ha 17 000 kronor av dig. Ja, men då kan de väl lägga på det på... Direkt, ja, det tycker jag också. För man ska vissa inte köpa den tillbehör är här... så jävla dumma på något sätt. Man ska inte köpa den här bilen utan bakhjulsstyrningen. Nej, men... Det är en av de bästa sakerna med den här bilen. Hur ska säljaren förklara? Hej, och så har vi bakhjulsstyrning här. Ja, varför ska man ha det? Jo, för att bilen är rätt kass utan. Eller vad då? Ja. Den är så skön att åka. Det är klasskillnad. Nu har vi kört fina bilar förr. Det är klasskillnad på den här och till exempel Flying Spurren. Vilket är lite konstigt. Det borde inte vara det. Flying Spurren borde bara vara en sån här gimmick-produkt som är dyr för att det är en Bentley. Men den är bättre. Flying Spurn? Ja. Ja, det tror jag också att den är. Tror? Ja, jag har inte kört den samma dag. Nej, inte samma dag. Men Men den här är inte så bra i fjärringskomforten som jag hade förväntat mig. Den inte, nu låter jag jävla negativ här, men jag upplever den inte alls lika tyst som tidigare S-klasser jag har kört. Jag tycker det är mer vägljud i den här. Varför tycker jag det för? Du kanske inte har suttit och lyssnat så hårt. Nej, nu kanske jag är lite mer kritisk än vad jag borde. Ja, du har kommit in i journalistmodet. Jag är inne i min journalist-mode. Defrost på rutorna, tack. Jag sätter på defrosten. Wow! Woo! Vad jävla tur. Det är hela biljäveln håller på att imma igen ju. Ska vi ta Sibylla eller? Ja, vad som helst. Det blir jättevarmt här bak. Ja, Mercedes! Stäng av värmen! Jag får panik! Mercedes, sluta blås varm luft! Röststyrning borde förbjudas. Vi har förbättrat röststyrningen. Nu förstår den var 14:e ord vi säger. Om vi bara får köra Mercedes eller BMW, vad väljer ni då? Undrar Albin. Mercedes. Right, varför då? Jag har aldrig ägt en BMW i hela mitt liv. Ja, det är konstigt. Ja, det är faktiskt konstigt. Jag har aldrig ägt en Audi, men Mercedes och BMW har jag haft. Vägen till hjärtat går till bilen, kastar den här jävla bilen ur sig nu, bara helt plötsligt. Ditt hjärta går till bilen? Nej, vägen till hjärtat går via bilen, tror jag den sa. Oj.
Vi råkade säga varumärkets namn och då går röststyrningen igång. Precis som de som sitter hemma nu och så säger jag hej Google! Så går alla deras maskiner igång. Ja, det älskar de, det vet jag. Ja, jag vet att de älskar det. Hej Google! Och förresten, Google! Är inredningen för high-tech och inte klassisk under Anton? Nej, inte inredningsmässigt. Men alltså, det känns som att de lägger väldigt mycket energi på de här röststyrningarna och de här grejerna. Som ändå inte funkar. Så jag skulle nästan uppskatta en bil utan röststyrning mer än en bil med röststyrning. För det enda som är när man har den, det är att man irriterar sig på den. Men jag tycker att det är många funktioner som är lite överdrivet jobbiga. Varför kan man inte ha en volymknapp som är volymknapp? Ja, som man får swipa? jag tycker också alltså, de gör allting för komplicerat. Det blir billigare för dem. Mm. Men den här bilen ska inte vara gjord för att vara billig. Den ska vara gjord för att vara suveränt bra. Då kan man faktiskt ha kvar en del knappar. Jag har haft S-klass tidigare. Yes. En S400. Det var någon hybridvariant tror jag. Oj. Heter den inte hybriden? Ja, skitsamma. Det var en gammal häck jämfört med den här. Ja. Men alltså känslan i den tycker jag var bättre. Ja, den här känns inte dyrt gjord. Nej. Alltså det här, allting skakar när man slår så här. Ja, och det Plastet, gör mig lite, alltså, det gör mig lite ledsen liksom, i ögat. Displayerna är inte, nej det känns inte dyrt. Och det man tar i känns inte dyrt. Det ser jättesnyggt ut. Alltså designen, suveränt med alla lysen överallt och ja, det är vackert light och det är fint. Men nej. Feelingen är på något sätt lite skadad. Alltså. Enligt Dr. Anders Hansen törs alla viktiga beslut genom känslor. Stämmer det, undrar Mr. C? Var den frågan till mig? Ja, det var till mig, men du kan få vara med och tycka till här också. Alla viktiga beslut genom känslor? Ja, men... Det hoppas vi. För annars är vi maskiner. Ja, känsla är livets centerpunkt. Ja, så att det är klart att man måste använda känslorna i alla sina beslut. Ja, sen kan man undra om köpa bil är ett viktigt beslut eller nej, det är på sitt... Nej, inte det viktigaste. Inte de viktiga besluten egentligen. Nej. Men skoja beslut. Så det ska det här, mer... vet du, nu störde jag mig på en grej till. När start- och stoppfunktionen, när bilen gick igång, då röste hela bilen till. Det är en dieselsnurra. Ja, men ska en S-klass göra det? Nej. Peder! Hej! Ska vi göra rödljustestet nu? Nu är det rödljustest. Du borde ju vinna det här. Jag borde vinna. Ja, överlägset nästan. Ja, jag har både el och bensin och du har bara diesel. Ja, så att om inte du vinner det här så är det skandal. Så har jag sämre däck. Nej, då är du en sämre förare. Det kan ju vara väldigt viktigt att komma iväg fort ibland. Eller hur? Det är ju så. Måste man komma iväg snabbt för att kunna göra ett bra filbyte, för att kunna komma vidare och inte ligga bakom någon annan seg som liksom man ser, nej det går inte, nu måste vi liksom ta starten här. Nu jävlar. Nu är jag underdog i det här alltså. 100 hästar mindre. Men Merca borde ha någon form av magisk recept på hur man kommer av startlinjen i sånt här vinterrace. Jävlar vad den drar iväg. Ja fasen, den var snabb iväg. Det var bättre drag i den här dieselsnurran faktiskt. Det var imponerande. Det där var lite förvånande faktiskt. Det var imponerande. Jävlar vad den stack iväg. Vilken chaufför du är. Ja, det men vad jag den inte. stack iväg. Ja, så, ja, det var ju, och ingen fot på bromsen. Nej. Nej. Vi får göra en gång till. En till. Det var nog jävlar vad den stack iväg. Ja, den bara liksom, hela bilen lyfte Ja, men det iväg. var ju som att det var barmark. Ja. Den här jävla Mercan är ju bananas när det gäller att komma iväg. Ja, men du, den är snabbare. Det är Den, helt otroligt vad den sticker. ja, men du har nog mera vrid i botten ändå. Jag tror att den här Ja, men parningen... alltså, och bara att den får sånt grepp på det här underlaget. Ja, den är och säkert... vrid förmodligen. Det är kanske bättre fyrsiffror där. Ja, någonting är till Mercans fördel i alla Inte fall. bara chauffören. Klar seger till Mercan. Klar seger. Första ronden till Första Mercedes. ronden till Mercedes. Ska vi ta undanmanöver nu? Ja, det är kul. Det tycker vi är roligt. Varför är fortfarande dörrhandtagen ute nu? Det stör mig. Ja, så ska det inte vara. Nu åkte det in. Och det låter också. Alltså, vad kommer det kosta när du måste fixa det här dörrhandtaget som inte åker ut? 36 540 kronor. Ja, för att felsöka. Nu måste jag sätta mig lite racigare här.
För nu rundar man över på den. Ratten tycker jag är härlig i den där bilen. Den är härlig. Den känns som en AMG-ratt. Ja, jag gillar lite tjockare rattar. Ja, alltså. tjock. Ja, men det är jättehärlig. Den är inte så stor, det är inte en lyxbilsratt utan det är en tjock, kramvänlig, jättemysig ratt. Kramgo. Ja, men den är, och sen så är den eluppvärmd förstås och den är härlig. Men nu ska vi ju inte köra med ESP av, kommer jag på. Nej, nu Nu är det ju systemtest. Nu är det systemtest. Nu ska vi inte testa chauffören. Nej, för han vet vi redan är totalt inkompetent. 48. Inga problem överhuvudtaget skulle man kunna säga om det. Jag Nej. körde 48. Jag ser mätaren där, 46, 48, 49, 50, 51, 52, 55. Oj. Och ryggstöd, vet du, det reste upp sig. Det nep till. Ja, mitt ryggstöd blev... Jag fick inte ligga lika 55, inga problem alls. mycket. Där, 64. Men, jaha, det här är något nödsystem. Den sätter igång radion. Det skickar den iväg en signal, tror jag. Ja, på något jävla vis. Den är inte Hur fort gick det? 60? 65 ungefär. Den drar igång brus i högtalarna när man gör undanmanövern. Va? Ja, som att man har satt på FM-radion på 88,2. Skitskumt alltså. Och ryggstödet åker upp så här. Det är 3. Det här kan man ju tycka är jävligt störande. Men Smällde jag en kon där nu? Men det var typ 63, det var väl det som var bra. Det var väl ungefär så långt du kom. Vi kan säga att det är godkänt resultat. Det är 2, så ska vi upp till 55 eller ska vi upp till? 55, 56, 58, 58, 58, 58. Hur jävla bra som helst. Det gick hur bra som helst. Det där var hur odramatiskt som helst, på riktigt. Ja, det var det. Det var ingen skillnad. Eller det var, jag vet nästan bättre. Här. Nästan bättre. Vi ska ladda på lite mer. 49, 52, 55, 58, 61, 63, 65. 65 var det där. Det gick det lite yvigt. Ja, men ändå liksom helt okej. Vi kör en gång till på den. 60, 60. Ja. Ja, det där var nog ett förarmisstag. Jag hade nog kunnat dra iväg den lite mer där. Men otroligt vilken skillnad mot bilarna vi körde sist. Det var ett sämre underlag. Ja, det var det. Men ändå på något sätt en stabilare känsla hela tiden. Jag tycker Vi får kalla det dött lopp. Alltså. Dött lopp. Båda två väldigt bra. Väldigt bra båda två. Säkra, fina bilar. Det är dött lopp på L-testet. De är skitbra båda två. Ja. Då kör vi bana, va, eller? Banrace. Nu vill jag få komma ut lite här. Bromsa till. Ratta fullt. Ratta komma upp. för mycket nästan. Ja, det är bra. Det är bra. Det finns fortfarande en massa system som går in, känner man. Ja. Där de liksom känner för det själva lite där grann. också. En liten snöhög, ingen fara. Ser du snöhögen? Ja. Ja, jag ser. Oj, jag står 2 varv runt. 2 varv runt Hammarhögen. Hammarhögen. Här får man ta med lite finess, va? Och det är ju min starka sida lite grann. Ja. Åh, sådär ja. Åh. Det är något väldigt halt litet område just där. Jävlar vad bra det går ändå. Var det mer gasbidrag där? Oj, det är så här, nej, men det skiftar mellan ganska... Oj, det skiftar mellan ganska bra fäste och absolut inget fäste alls. Så det är väldigt linnigt. Och jag vill att du lägger det på minnet till din tur att köra här. Du är omtänksam. Ja, men det blir fint det här. Det blir säkert jättebra här. Där är det till exempel ingen grepp överhuvudtaget. Klara, färdiga, gå! Motorprinsen tar starten. Fint hårt grepp runt den krangoa kringlan under överstyrning första kurvan. Och här kommer riktiga överstyrning andra kurvan. Jag tar det lite lugnare här nu för att... Du slickar inre kanten. Jajamän. Oj. Och så, jag kör ju fruktansvärt bra. Fruktansvärt bra. Och där kommer in i här. Det trodde jag och inte. Det är nu det hela kommer att avgöras. Och jag håller pallnit och det händer ingenting. Och jag styr upp. Sådär, oj, titta där. Så ja. Håll den här. Nu är det första varvet. Snart. Och jag mår så dåligt. Det är inget grepp här. Det är bara is här på understyrning på slutet av kurvan. Ja. Nu vet jag hur jag ska göra det här. Så. Oj, ja, det var... Oj, det högg till lite där. Ingen fara, det är lugnt. Ja, det var bättre tid. Det är säkert 3 sekunder bättre. Herregud, och nu ringer. är det någon som... Sabbade tidtagningen nu? Nej, det går så bra så. Det är Erik och Tan här som ringer. Jaha, Erik och Tan. Vi ska upp och köra lite vinterbus. Kom igen nu, bil! Jävlar! Där! 1.07.13.
Nu skulle du vara Allan Ballan här. Det gick åt helvete totalt. Ja. Alrik, du får inte köra som en jävla blådåre nu. Så, nu är jag med. Jag menar allvar. Okej. Ja, nu får du fan lugna ner dig lite. Du är livsfarlig. Tänk på att det är en vall innanför vallen där. Klara, färdiga, kör! Men jag får ta starten, får man ta sådär fint. Ja, det får man. Och så tar vi nätt och fint. Ja, det var mycket snyggt. Jag bara fingrar topparna på ratten. Ja, ser du? helt perfekt. Och ser du vad jag bara fingertoppar mig fram. Ja, det här är... Det är knappt att jag tar i ratten. Det här är riktigt, riktigt bra. Tänk på vallen innanför vallen. Oj. En gammal klassiker. Man lätt Vallen missar. inför vallen. 2 varv runt Turning point. den dödliga cirkeln. Oj, vad försiktigt du tar det. Titta, det här är så smart. Det här är så smart. Och ändå så fegt. Så smart. Det är så dåligt. Fy fan vad feg du är. Så jävla bajskorv alltså. Så jävla uselt. Det där var riktigt sträck mig på där, alltså kör vi bara. Herregud. Det där var, det är pinsamt. Det är pinsamt skulle jag vilja påstå. Det där var ju bara taktik. Ja, jo. Det är väldigt tråkig taktik faktiskt. Ja, fruktansvärt dåligt. Det känns inte bra. Och jag nästan... där! 1:03.44. Men jag vann ju. Ja, med 4 sekunder. Men det är inte så konstigt. När man kör på det där viset. Det kör så dåligt. Vet du vad S-klass betyder? Superduper. Nästan. Sonderklasse. Sonder. Vad är det då? Man är speciell. Man är speciell. Speciell klass. Alltså en speciellt bra. Men jag har ju alltid gillat S-klassen väldigt mycket. Ska vi vinka hej då först innan du får fortsätta berätta om... Vinka hej då, är han här någonstans? Ja, men till banan. Ja, hej då GTR. Vad heter den då? Motorpark. Motorpark, ja. Ja. Bra! Ja, GTR Motorpark. GTR Motorpark utanför Eskilstuna. Underbar bana. Men dagen har inte varit snäll mot Mercedes S-klass på vissa sätt. Nej. På vissa sätt ja, på vissa sätt inte. Men så är det med allting här i livet. Är det så? Ja, men finns det någonting som är bara bra? Ja, det är det man vill. Jag är egentligen bara bra. Det är så? Ja. Jag måste göra lite reklam. Vi kommer ju då, alltså dels ska man läsa dina fantastiska krönikor. De är bäst. Och mina otroliga förnuftiga saker också om bilpolitik och annat i tidningen. Så vill ni inte missa vad vi skriver och tycker och tänker så måste ni läsa. Skriv, eller läs menar jag. Läs. Alltså nu känns det som att jag kanske jämför typ en AMG med en vanlig. Men den här är för tam. Ja, jag tycker också Då tycker jag den förra var lite mera svulstig. Lite så här skärmbreddsaktigt, lite sådär. Den här är för tillrättalagd. Den är lite diskret. Ja, den är för diskret. Ja. 18 motorer i stolarna. 18 motorer. Ja. Och jag tror att det var 22 motorer bara för att sköta liksom värme- eller klimatanläggningen. Så förstå om det liksom blir någon Viking någonstans. Då ska du hålla på och mecka med 22 motorer eller 18 motorer eller någonting. Det är det som kanske får folk att bli rädda för den här bilen. Det är 4D-ljud i stolarna. Vi måste slå på stereon. Den här Burmeister-grejen, har vi inte provat den. Det är Bang Olufsen. Men vad lustigt att det är inklusive i någon form av varningssystem så drar den igång radion på brus. När det är, vad ska det vara bra för? Det vet inte jag heller. Sätesinställningsknapparna är totalt odugliga. Ja, de är... Alltså, på riktigt. Audin funkar super. Ja, och de gamla förra S-klassen funkar super. Det här var det fan helt värdelöst. Man vet inte om man trycker in dem eller inte. Så man sitter och tar i som en jävla dåre. Ja, för det finns ingen känsla i dem. Nej, ingen känsla överhuvudtaget. De sitter fast man rör lite grann. Jävla irriterande alltså. De säger själva att man får den obetalbara känslan av att bli omhändertagen. Och man får kontroll och man får självkänsla och man får så god stil när man åker den här bilen. Är det så? Ja. Då ska jag köpa en. Jag behöver alla de här grejerna. Och den vet vad du gillar och den tar dig dit. Det är fina stora ord. Och den tar dig dit? Ja, dit så den vet vad man vill åka någonstans? Ja, nej alltså. Den tar dig liksom till det här att du känner att det här är perfekt. Den tar dig till din ännu en gång välbefinnande. Kan vi konstatera att det finns alldeles för många anställda, vad heter det, copywriters? Ja, det gör det. Säg något roligt nu, för jag sitter och slumrar till här med alla dina fakta. Jo, det är det, alltså, vad är lyxbil? Det kan man inte prata om så mycket. Vad ska en lyxbil göra? Det jag tycker Mercan nyper till Audin på lite grann faktiskt, det är att det känns mer ombonat här inne. Inredningen känns mer ombonad. Det känns mer lyx i Mercan än vad det gör i Audin.
Ja, visuellt är det ju liksom 10-2. Ja, tycker jag. Ja. Stolarna känns mer ombonade. Displayen känns lite lyxigare. Det ser vackrare ut. Och det ser lyxigare ut ja. inuti. Det känns som att man sitter i en lyxbil när man sitter i den här bilen. Det tycker jag inte det gör på samma sätt i Audi. Ja, Audi känns som en Audi. Ja. Vilken som helst. Ja, A3 eller så. Design. Yttre design. Karossdesign. Jag tycker Audi... Normalt sett skulle jag ha sagt Merca, men jag tycker den här är för platt. Och jag tycker grillen är för ful. Exakt. Och därför tycker jag den rollen ska gå till Audi. Jag håller med. Audi har distinktare, den är 3 år gammal eller 4 år gammal den här bilmodellen, men ändå känns den fräschare designmässigt. Ja, på något sätt alltså. Fan. Kvalitetskänsla. Allt du tar i, lyssnar till, liksom det här har inte någonting med om det håller på riktigt. Men Nej. ja, jag säger tveklöst Audi. Säger du tveklöst Audi? Ja. Jag skulle säga att det var ett oavgjort nästan. Alltså, ta dörrhandtagen. Audi. Ja, dörrhandtagen var 5.0. jävla dum. Alltså alla Men den här känns bättre inuti. Nej, jag tycker det här plastet, det här... Liksom, nej. Ja, du har rätt. Den är, allting sitter lite så här halvkexigt löst. Har du lyssnat på den här? Ta och öppna den där nu. Jag når inte dit. Okej, lyssna då. Ja, okej, jag köper det. Alltså, Okej, Audi vinner! Detaljkvaliteten på, på boxen här bak är ju också 5.0. 5.0. Ljudkomfort då? Jag måste säga att jag tycker ingen av dem var så här tokimponerande. Nej. Får man säga så? Ja, det får man faktiskt säga. Får man säga att det också har blivit sämre? Det är inte så stor skillnad mot vanliga bilar som det var tidigare. Nej. Exakt. Jag tycker min gamla S-klass var mycket tystare. Ja, kanske. Jag vet inte, men jag upplever det. Det är luftfjädring och det borde verkligen vara väldigt tyst. Det är inte dåligt det här, men... jag kan inte skilja dem åt. Nej, jag håller med. Så gör vi. Ja. Åkkomfort. Alltså, sitta... Nu är det svårt att bedöma den här, för hela jävla bilen vibrerar. Ja, men vi har åkt den tidigare hela dagen. Ja. Men stolskomfort, det tycker jag är vilket som. Ja. Men däremot så tycker jag det är helt överlägset. Fjädringskomforten är helt överlägsen i Audi. Ja, det tycker inte jag. Ja, det inte helt överlägsen. Den är helt, alltså, nej, regissören, håller du med om det? I låga hastigheter så skakar den här och den slår alltså, hårda ojämnheter. Alltså, på sån här motorväg, då är den bra. Då är båda väldigt bra. Men på hårda ojämnheter, då är den här riktigt så här dong. Den vaggar i sidled och den är... Dong. Ja, den går mot seger här. Ja, det är jättekonstigt. Wow-känsla. Ja, men i wow-känslan måste inredningen ingå och där får vi nog ge Mercan en roll. Ja, Mercan känns mycket mer modern och häftig. Ja. Körglädje. Jag gillar egentligen båda. Jag tycker att Mercans ratt är bättre. Så mycket härligare ratt att hålla i. Ja. Audis ratt kostar 3000 kronor extra om man vill ha värme i. Är inte det konstigt? Ja. Det är konstigt. Ska Ja. man köpa en bil för 1,2 miljoner ska du inte få värmeratt gratis. Nej, man kan tycka det. Undanmanöver. Där var de lika bra båda två. Lika bra. Men de var lika bra. Det var båda bra. Båda fick var poäng. jävligt bra. Bankörning. Det vann ju Audi där med flera sekunder. Det vann Audi med flera sekunder, men det var ju under stora protester på grund av fruktansvärt på gränsen till fusk. Alltså, vem vet vad som hade hänt om Merca-chaffisen hade hållit sig i skinnet. Vem vet? Ekonomi. Jo, jag tror ju att andrahandsvärdet på en S-klass borde vara högre på en A. Ja, den är nog lite bättre. Det borde vara så. Ja. Så handtaget är fortfarande ute och bilen är helt ny. Hur kommer den här vara om 5 år? Det är kanske därför man inte vågar köpa den här bilen om 5 år. Där den inte Är handtaget fortfarande ute? Absolut. Men vad fan. Alltså de hittar på, alltså den här bilen är fylld av påhitt som har gjort saker sämre. Som det här lilla stolsjusteringen, som handtagen, som jag vet inte vad. Alltså knappar som inte vill fungera, rustning som inte vill fungera. Alltså, den är typ designad av någon som aldrig har åkt i en bil någon gång. Den är jättesnygg och jättemysig att sitta i, men den är inte bättre.
Man blir lite ledsen faktiskt. När Jag blir upprörd. När lyx har liksom övergått från att vara extremt bra ljudkomfort och fjärilskomfort till design och gadgets. Smäck. Ja, och det är inte det som är lyx. Att det där handtaget ute, det är pinsamt. Ja, det är Tesla-style. Alltså. Det är Tesla lika dåliga med handtag. Och det här, det känns som att det här... Jag tror att det är Teslas fel att bilar blir sämre. För att folk har godtagit deras sjukt dåliga kvalitet. Och då tänker de andra tillverkarna, det är ingen idé att vi håller på att lägga ner 1 miljard på... Lite har du rätt. Nej, jag har inte bara lite rätt. Jag tror jag har ganska mycket rätt. Ja, men... jag tror att de inser att nej, men folk bryr sig inte om kvalitet. De vill ju bara ha massa coola knappar. Och så sätter de igång och försöker göra massa coola knappar istället för att tänka kvalitet. Och så blir alla bilar helt jävla värdelösa till slut. Alltså, säger du Mercedes så tänker man välbyggda bilar som är komfortabla. Det är liksom uspen. Men nu har vi ju massa fel som vanligt på den här. Jag vet, men det är uspen hos Mercedes är att den ska vara välbyggd och så bra ska det vara. Men jag gillar bilen och jag gillar dem och jag tycker det är mysigt och jag tycker fler människor skulle åka runt. Och jag tycker fler människor skulle passa på med det enormt låga andrahandsvärdet och köpa en begagnad sån här lyxlimpa. S-klass, A8 eller BMWs 7-serie. Köp den långa versionen. Du får så mycket bil för pengarna så att det är helt löjligt. Jag ger båda 2,8. 8-8? Ja, jag kommer inte skilja på dem för betyg. För de har sina för- och nackdelar. Ja. Vilken är förnuftigast av de här två bilarna? Jättesvårt. Med eldriften så ger jag förnuftsbetyget 3,5 och 3. Högre blir det inte. Och det är lite högre andrahandsvärdet på Mercan då? Ja, men jag tror man kommer kompensera det ungefär med eldriften. Okej. 3,5 till... Och jag tror att den kommer hålla lite bättre. 3,5 till Audi, 3 till... Den här kommer bomba tyvärr. Nagelbitare. Ja, du hade ju... Ja, 8-8. Ja, men då vinner ju ändå... Audi vinner en halv poäng. Med en halv 25, poäng. 0,25. 0,25. Japp, så var det! Så var det. Nu ska jag somna in till den här... Sätt på lite musik. Jag har hot relax i axlar. Regissören, drar du på lite Enya? En gång körde vi ett test med en Audi. Då hade de inte tagit bort transportsäkringen så den var stenhård hela vägen. Vi undrar vad felet var.